i dessa tider när vi pratar väldigt mycket om open access så var spikningen en gammal form av open access. Det var alltså någonting som man gjorde ett antal veckor innan själva avhandlingen försvarades. Och det är samma sak här. Gustav kommer att försvara avhandlingen den 22 december och ni är alla välkomna då och lyssna och ta del av den händelsen. Men spikningen handlar om att ge möjlighet till alla på Ekonomihögskolan och utanför Ekonomihögskolan att läsa, granska, begrunda Gustavs avhandling innan han disputerar. Och därmed också kunna ställa frågor och eventuellt kritiska frågor till Gustav. Så det är därför vi står här. För vi tror väldigt mycket på open access i antingen pappersformat eller digital format. Så nu börjar med att överlämna själva avhandlingen som är din. Vare sig du vet det. Som du sen ska spika upp. Här har du inte en mobiltelefon men en hammare och en spik där. Och sen ska jag bara göra en sån sak att du ska ge dig tillträde. Och det vill säga göra något som jag aldrig har gjort tidigare. Jag ska klippa ett band. Och jag har provat med saxen redan. Så. Varsågod Gustav, mina vänner har applåderat. Du måste klara det. Då får du hålla den lite så ska jag spika upp spiken först. Så kommer vi till de här skämten, hur många ekonomer behövs det för att?